Vi ska faktiskt ut i världen redan nu, för i november fick vi besök av sexbarnsfamiljen som bestämde sig för att ta en paus från vardagsstressen. De sålde lägenheten i Stockholm och mitt i vinterrusket åkte de på en jordenruntresa. Målet är att vara borta i ett år och nu har vi med oss dem för en liten uppdatering från Maldiverna. God morgon, man blir ju lite avundsjuk när man ser hur ni har det. 2 månader har de varit borta nu, hur har ni det? Hej! Jag har det bra. Jag har det bra. Ja, jättebra. Något annat kan vi inte säga. Jättebra. Vad fint att ni fortfarande är samlade och håller sams. Berätta, vad har ni gjort de här 2 månaderna? Åh, herregud. Vi har varit... vi började först med Dubai. Åkte till Abu Dhabi sen. Och så körde vi lite... Ja, och sen åkte vi tuk-tuk. Nej, det var förut. Det var förut. Sen har vi varit i Malaysia och på Borneo och träffat, vadå? Vad har vi träffat då? Apen. Apen! Ja. Vilken lycka! Och den här tangangen. Orangutangen. Du bara samlar på er intryck här. Och jag förstår att det är mycket semester och roligt. Men hur funkar det med till exempel skolan? Ni har ju 3 barn som är i skolåldern. Hur löser ni det? Det är hemskolning som gäller. Ja, och sen kommer jag börja på skolan. Ja, det kommer börja skolan. Vi kör väl ungefär 2 timmar med dem om dagen. Vi kör svenska och matematik. Mm. Resten tycker jag att de får naturligt. Vi kör ju engelska med dem när vi går och pratar med folk. Och sen så får man geografi och natur. Ja, det kan man ju säga gratis. Speciellt här på Maldiverna och på Borneo. Ja. Men ni är inte rädda för att de inte får alla... lär sig allting som de skulle gjort med en lärare i skolan? Vi har ju fått med oss massa material från skolan hemma. Så att vi har ju med oss en hel, det är några A4-sidor med material som vi har tagit med oss. Och böcker. Och böcker. Så att vi ser ju vad de håller på med. Mm. Sen så får de ju lära sig någonting som de alltid kommer bära med sig. Vad de får lära sig om olika kulturer och får lära sig om alla möjliga grejer. Av livet. Ja, livskunskapen blir otrolig när ni är ute sådär. Men när ni var här i november så berättade ni att en av anledningarna till att ni åker är för att ni måste hitta ett lugn i er själva. Bort med all stressen. Hur går det med det? Det går jättebra. Ja. Det är faktiskt, jag tror att den här klumpen i magen som man har haft i flera år nu, den är för mig i alla fall helt borta. Mm. Alltså jag har inte känt den en endaste gång sedan vi lyfte. Även fast man flyger och det är stressigt, alltså... Och byta flyg och sånt är ju fruktansvärt. Men det är ändå inte den här stressen. Det är inte samma stress. Nej, det är inte den här inre stressen. Att man ska liksom... Prestera. Ja, man ska vara bäst på allt liksom, nu för tiden. Jag tycker att det ligger så himla mycket press på just småbarnsföräldrar också. Att man ska fixa mer än vad man klarar av. Men jag måste också fråga, hur klarar ni det ekonomiskt? För att ingen av er arbetar ju. Nu ska ni vara borta ett år och ni har 8 munnar att mätta. Eller magar att mätta. Ja. Ja, vi får ju ta lite pengar av lägenhetspengarna och sen hade vi lite sparat innan. Det är så vi får ta liksom. Det går åt lite pengar, men vi fick ju lite mer för lägenheten än vad vi trodde. Och det är de vi använder. Mm. Och som vi sa förut också, att istället för att köpa en större bil eller ett större hus så väljer vi att investera i tiden med varandra. Ja. Mm. Det låter underbart. Njut av och med varandra så hoppas jag att vi får återkomma till er längre fram. Man är lite avundsjuk på det ni får uppleva, kan jag säga. Tack så jättemycket, hela familjen. Tack.